Hej på er! Jag tänkte ta och visa en liten enkel sak. Vi ska ju försöka få till så att vi har en sida på inlämningsuppgiften som visar upp de senaste nyheterna på något sätt. Och för att göra det här så finns det plugins till Elementor som vi kan använda oss av. Låt mig förklara. Sidan som vi bygger den bygger ju på Wordpress. Det är en Wordpress-driven sida som vi gör. Och på Wordpress så lägger vi helt sonika på pluginet som vi kallar för Elementor. Det är hjälp av Elementor som vi kan ta och helt enkelt skapa våra webbsidor och bygga dem och få dem att precis på och se ut på det sättet som som vi helt enkelt vill. Världen slutar dock inte där. Elementor innehåller ju en hel del olika saker. Om man har provversionen dessutom så innehåller den, hör och häpna, ännu fler saker. Men världen slutar inte där. Det finns även massvis med företag som tillverkar plugins till Elementor. Det vill säga saker som förbättrar och utökar den funktionalitet som vi från början har i vanliga Elementor. Låt mig visa. Här har jag en sida. Jag vill i den här sajten som jag har här, en tämligen enkel sajt, jag vill skapa mig en sida med de senaste nyheterna. Jag tänkte visa hur jag gör det. Jag tar under eh, Dashboarden och plugins. Ser vilka plugins som jag har. Jättetrevligt, jag har Elementor i alla fall. Det är lite utav grundkravet för det jag vill installera nu är en av de här pluginsen som funkar till Elementor. Jag trycker på add new. Det finns som sagt jätte, jättemånga olika företag som tillverkar plugins som funkar till Elementor. En av dem heter Live Mesh. Jag söker på Live Mesh hittar LiveMesh add-ons for Elementor page-bilder och det är precis det jag vill ha. Den här vet jag nämligen innehåller massvis med saker. Bland annat möjligheten att kunna visa upp senaste nyheterna, det vill säga senaste posterna på ett smidigt sätt. Så jag tar och installerar den här LiveMesh add-onet och aktiverar det. Nu kan jag trycka på Skip. För jag vill inte signa upp mig någon annanstans och det här ser jättebra ut så jag sparar mina inställningar. Allting är bra från början så att säga. Jag vill nu göra mig en sida som innehåller de senaste nyheterna så jag trycker på new page. Den här nya pagen vill jag kalla för, vi kan kalla den för nyheter exempelvis där. Och så säger jag edit with elementor på den där. Börjar från början under Settings och väljer page-layouten Elementor full with. Sådär, nu vill jag ha någonting här. Vi kan väl ha någon enkel intro-grej. Vad ska vi ta? Vi kan ta något färdigt. En färdig widget för det där. Låt oss säga att vi vill ha ett litet block som ser ut exakt på det där sättet. Så jag infogar ett sånt där block. Kan väl döpa om texterna till Senaste nyheterna exempelvis. Den här knappen vill jag ta bort så jag högerklickar och säger delete på den där knappen. Sådär. Här har vi då en sida som heter senaste nyheterna och här finns ju alla komponenter som finns till Elementor. Vi har basic-komponenterna här. Jag har en drös Pro-komponenter som jag inte ens vill se för jag har inte Pro. Och så finns det lite blandade saker jag kan söka. Längst ner i den här listan har det nu dykt upp Live Mesh add-ons. Det var ju det här add-onet som vi precis installerade. Jag kan nu se här att det finns massa nya komponenter som jag kan använda och helt enkelt dra och släppa in. Längst ner i den här listan ligger exempelvis en som heter Post Grid. och det är ju precis det som jag vill ha. Jag skulle kunna vilja ha en Post carousel eller någonting också, men vi säger en Post Grid. Så vi drar och släpper den widgeten där. Sådär, trevligt. Det här är de tre senaste posterna som har kommit och när jag har den här widgeten som heter Post grid installerad och valt så kan jag då... Jag tycker det här by krille och datum och kategori, det behövs inte vara där så jag tar och ändrar postmeta här. Vill jag ha post-author med? Ja, det kan vi ha. Vill jag ha post-date med? Ja, den vill jag ha. Vill jag ha... Vilken kategori det med? Nej, det vill jag inte ha. Så den stänger jag av. Jag stänger av by krille också så ja, på det där sättet så vill jag ha det. Så, jättetrevligt. Jag säger publish på den där och kan trycka på Have a look. Här har vi då en Splitans ny sida som heter nyheter med en liten textkomponent här uppe. Och under där så kommer de senaste posterna som är gjorda i den här. Med en liten länk så kan jag trycka på posten och titta och läsa mer om posten. Men på det sättet gör vi i alla fall på ett tok enkelt sätt. Ett sätt att kunna göra en sida där vi kan visa upp de senaste sakerna. Så trycker jag på nyhetssidan nu exempelvis. Så får jag då de senaste posterna. Anledningen till att det kommer de här bilderna här det kan man ju faktiskt ta och visa. Det är trevligt. Och vet om om inte annat. När Jag gör en ny post. Vi kan väl ta och titta på en post. Exempelvis den där. Om jag editerar den här vanliga posten som jag har gjort. Så finns det här borta i i listan. Någonting som heter featured image. Och Där kan jag helt enkelt välja vilken featured image jag vill ha. Någonting som ligger uppladdat redan från start. Låt oss säga att jag vill ha en hund istället. Så tar vi och sätter den där som featured image. Trycker jag på update och hoppar tillbaka till sidan med nyheter. Så har jag en där här hunden där istället. Så På det sättet kan du enkelt fixa till en enkel visning av poster, de senaste nyheterna du har. Och Det jag framförallt ville komma fram till här det är att världen slutar inte med Elementor. Vi har massvis med saker som vi kan använda med. Vi har ju Wordpress från grunden. Vi lägger på ett plugin som heter Elementor som ger mig all den funktionalitet som, som vi liksom är vana vid. Och på det här pluginet så finns det andra plugins, exempelvis LiveMesh, bara för att ta ett exempel, som ger mig ännu fler möjligheter, ännu fler widgets helt enkelt i Elementor, att kunna dra och släppa in på min sida. Det vill jag visa. Tack för mig.